din hand. Och finn en hand i din. Jag sjunger gärna på allsång. Så gör det jag. Vi kommer att vara här hela sommaren tillsammans med Lasse och gänget. Sånggruppen. Plus. Här sitter jag så bekvämt och lyssnar och tittar. Kan du någon av mina låtar? Ja, Björn Fredriksson. Kan jag få höra den nu då? Björn Fredriksson. Ja, så hette han. Ciao, Eddie Oliva. Och det är också roligt att koppla ihop artister. Hej. Povel, Bramsen, fin avslutning. Mm. Henrik Åberg från Norrland. Mm. Lunch. Lita på allsången i sommar. Och jag tror på sommaren. Hej!